Text. Ser du alla? Tips för dig som undervisar elever med grav synnedsättning eller blindhet i idrott och hälsa. En elev med synnedsättning kommer fram bakom den kvinnliga läraren som glatt vinkar hej. Hejsan! Om du som idrottslärare har en elev med svår synnedsättning eller blindhet i din klass, finns det några enkla saker du kan tänka på för att idrottslektionen ska bli så bra som möjligt? Så, här kommer några tips. Checklista för gymnastiksalen. Överst står färger och kontraster. Det blir enklare för eleven att orientera sig om det finns skarpa färger som skiljer saker åt. Och det är enkelt fixat med till exempel tejp och färgval av fasta och lösa föremål. Detta kan du tänka på redan vid inköp. Allt som finns i salen förses med tejp i skarpa färger. Skapa tydliga kontraster vid nivåskillnader. Gränser mellan golv, väggar och dörrar. Du kan till exempel också tejpa delar av ribbstolar, bommar och lösa föremål som plintar och nät för att förtydliga mellan vägg och redskap. Läraren i mörka kläder. Och du som lärare kan också göra dig själv tydlig genom att bära väst i skarp färg under dina lektioner. Tänk på att lagvästar är tydligare att urskilja än lagband. Även eleverna i orangefärgade västar. Rubrik från listan. Taktilt. Försök planera in så din elev i lugn och ro får känna och testa på det som ska göras. Fyra cirklar med en käpp, lagband, en plint och ljudvågor bakom en elev. Det handlar om att först få känna på redskapet eller övningen innan de vanliga instruktionerna ges till hela klassen. Det ökar förförståelsen för de läraktiviteter som är planerade under dagens lektion. Bild på eleven. Rubrik från listan. Ljud och redskap. Ljud fungerar också som redskap för orientering. Exempel på detta är pinglor i bollar och annat undervisningsmaterial. För eleven handlar det här om att lyssna in, förhålla sig till och röra sig mot ljudet. En boll med pingla sparkas av en elev medan en annan följer ljudet. Ny rubrik från listan. Ljus. När det gäller ljus varierar det från person till person. En del behöver mycket ljus. Mörkläggningen dras upp. Eleven sätter på mörka glasögon. Och andra är ljuskänsliga. Prata med eleven direkt så får du svar om vad som är bäst för just den personen. Läraren pratar lugnt med eleven och får svar. Ny rubrik från listan. Ljud och miljö. Klassen står framför läraren och alla vill höras. En elev håller för öronen. När man tar in mycket information genom hörseln är det extra viktigt att hålla en tyst och lugn miljö. Läraren håller med dämpande gest upp handen. Tänk på att du som lärare ger instruktioner först när eleverna har tystnat. Tre elever i gymnastiksalen. En av dem har synnedsättning. En elev med svår synnedsättning eller blindhet behöver ta in vad som finns i rummet genom andra sinnen än synen. Läraren förklarar vad hon gör. Det är därför bra att beskriva eller kommentera social aktivitet som ansiktsuttryck, gester och kroppsrörelser. Sträck upp armarna ovanför huvudet, säger läraren. Bra gjort! Eleverna gör så. Ytterligare en elev kommer. Skönt, nu är Brian tillbaka. Genom att tänka högt och berätta vad som sker i omgivningen ökar du elevens känsla av delaktighet. Text. Specialpedagogiska skolmyndigheten. Fyra cirklar med en bok, skrivpapper, mörka glasögon och en vit käpp. Tveka inte om att be om vidareutbildning. Specialpedagogiska skolmyndigheten har speciella kurser för lärare i idrott och hälsa med målgruppen barn och unga med synnedsättning eller blindhet. Tre nya cirklar. Boll med ljud, markerat mål och en elev som håller upp händerna. Oavsett om det gäller redskap eller rummets förutsättningar eller dagens uppgifter är kommunikation med eleven det absolut bästa sättet att lösa eventuella problem eller hinder. Fröken med sin reflexväst talar med en elev med synnedsättning när loggor visas. Gymnastik- och idrottshögskolan i samarbete med Riksidrottsförbundet, Parasport Sverige, Synskadades Riksförbund med stöd av Arvsfonden, producerat av explainer.se. Syntolkning. Syntolkning nu.